Byter vi ämne. Nästan alla kommuner saknar en sammanhållen handlingsplan för att komma till rätta med problemen i de så kallade utsatta områdena runt om i landet. Det visar en undersökning som SVT-programmet Uppdrag granskning gjort. I Borlänge har stadsdelen Kärna Ängar klassats som riskområde sedan 2015. Och nu varnar lokala politiker för växande problem med lokala aktörer som motarbetar försök att förbättra integrationen. Jag har föräldrar som inte har utbildningsbakgrund och som inte kan mycket om systemet. De hjälper inte mycket. De säger bara, du måste sköta dig och vara bra i skolan. Hur ska de lära sig svenska när grannen vill prata somaliska? Hur ska man komma in i samhället? Man lever i Sverige, fast ändå inte. 2015 listar polisen så kallade utsatta områden runt om i Sverige. Det är bostadsområden präglade av kriminalitet och låg socioekonomisk standard. Idag finns 61 utsatta områden i landet. Kärna Ängar i Borlänge klassas som riskområde och har funnits med på listan hela tiden. Vad säger ni? Tramadol. Tramadol. Hasch. Allt skapas av arbetslöshet och annat. Det är det som skapar otrygghet. Millimeter. Men kan man säga att ungdomarna har ett ansvar också? Ja, lite ansvar. Jag menar, alla arbetslösa ungdomar blir ju inte kriminella. Men vad gör du då? På vilket sätt tar du ditt ansvar? Mitt ansvar? Ja, för ett bättre område. Jag kan inte förändra något här. Om jag hade den makten, hade jag gjort det. Men jag är fortfarande en människa. Man tar sitt ansvar för samhället genom att hjälpa unga och ge dem råd. Som vi inte fick från våra äldre. När Uppdrag granskning frågar alla 28 kommuner i landet med utsatta områden är det bara Järfälla, Linköping och Uppsala som svarar att de har en särskild handlingsplan mot problematiken. Borlänge har valt att inte ha det. Istället ska arbetet med att minska segregation, brottslighet och utsatthet genomsyra hela organisationen. Jag tror att sikten kanske måste sättas på 5-10 års sikt och att vi steg för steg liksom går ner i den här lägre bedömningen och sen tar oss bort från listan. Självklart så ska Kärna Ängar vara ett bostadsområde som alla andra. Men regionpolitiken Mursa Lisa varnar för ett parallellt rättssamhälle där kommun och polis motarbetas genom att felaktiga uppgifter sprids om vad som gäller i Sverige. Kan du ge exempel på den här muntliga informationen, alltså som kan skilja sig från information från myndigheter? Mm. Svenska språket, det är ett lokalt språk. Det är ingen idé, alltså det är inte värt att lägga så mycket tid och energi att lära sig svenska språket. Och det lönar sig inte att arbeta. Och den tredje är att ja, om du vittnar eller talar om ett brott som begås här eller någon som begår det, då löper du en risk av att du blir skadad av de här kriminella grupperna. Så vittna inte. God morgon, trevligt att du är med oss här i morgonstudion denna onsdag morgon där klockan har hunnit bli 7:08. Bara 3 av 28 kommuner med utsatta områden har en handlingsplan. Det här visar en kartläggning som Uppdrag granskning har gjort. En av kommunerna som saknar plan är Borlänge och riskområdet Kärna Ängar. En plats där polisen säger att man tror att det till och med kan finnas ett parallellt rättssystem. Vi ska tala mer om det här nu. Lina Mackbol har kommit in i studion. God morgon. God morgon. Reporter och producent Henrik Bergsten. God morgon, du är med. God morgon. Jobbar med Uppdrag granskning då. Ni har gjort det här reportaget ifrån Kärna Ängar. Varför ville ni göra det? Nej, men vi tyckte att det här kommer att vara och är en av de viktigaste frågorna i svensk politik och i svenska samhället, alltså inför valet särskilt nu. Det är jätteviktigt att lyfta fram verkligheten som finns ute i Sverige i den här typen av områden. För det är väldigt många som påverkas av det, väldigt många boende där som drabbas på ett väldigt negativt sätt av kriminalitet och övriga problem. Vad är det ni har sett i er granskning? Men vi har ju
begärt ut liksom polisrapporter som ligger till grund för varför Tjärna Ängar får stämpeln riskområde. Och i de här rapporterna så blir det väldigt tydligt vad det är för problem i Tjärna Ängar. Bland annat så i första rapporten så tror jag polisen, då skriver polisen att det är som att polisen är inte en del av samhället. De tillhör liksom inte, ingår inte i det här samhället. Och att man har en vag uppfattning om vad som händer i det här området. Så att, och sen under senare år då, 2017-2019, så säger de att det är som att det pågår en parallell rättsskipning i det här området. Om du ska beskriva de huvudsakliga problemen som man möter som boende i de här områdena, vad är det då? Alltså, för att hamna på den här listan överhuvudtaget så handlar det om att det ska vara att kriterierna är att det är ett fattigt område, att det finns en kriminell påverkan. Och Tjärna Ängar har den näst högsta kategorin. Den högsta är ju särskilt utsatta områden. Det är hög arbetslöshet. Bara hälften av ungdomarna får gymnasiebehörighet mellan 2017 och 2020. Arbetslösheten är ju väldigt hög. Det är 40% som förvärvsarbetar i Tjärna Ängar. Mm. Vilka faktorer är det som påverkar att det har blivit så här i just det här området? Ja, oj, det är en lång utveckling får man ju säga. Det är ju ingenting som har hänt över en natt direkt, utan det har ju pågått länge. Och framförallt kanske man ska säga att det är att liksom samhällsfunktionerna har ju sakta men säkert på något sätt lämnat området. Och det har lämnats ensamt. Det är liksom bara egentligen, det är bara boende där får man säga. Det finns liksom inte någon annan verksamhet från samhället. Och polisen har ju inte varit närvarande där. Och man har varnat gång på gång. Vi har ju fått fram saker. Man ser ju att kommunen till exempel har fått varning då redan för 10 år sedan att jättemånga bara fastnar liksom i ett beroende av ekonomiskt bistånd och så här. Man går på socialbidrag. Men om man har någon vidare lösning på det har man inte skaffat. Så det har ju bara pågått och dragits ut på tiden. Men vad skulle du säga? Har polisen gett upp? Nej, det skulle jag inte säga. Men däremot så tror jag att det var lite grann som att när man började med den här listan så var det som att man förstod nog inte riktigt hur allvarligt det var. Och nu så tror jag att, det säger de till oss i programmet, att de behöver hjälp. De klarar inte det här själva. Polisen säger det. Ja. Men vad säger man från Borlänge kommuns sida då, om att man inte har en handlingsplan? Där säger man att man menar att den här planen ska genomsyra hela organisationen för hur man ska lösa problemen i Tjärna Ängar. Mm. Istället för att ha en plan ska man liksom låta arbeta. Man ska, ja, hela kommunen ska arbeta med att lösa brottsförebyggande och lösa segregation, lösa arbetslösheten och sånt. Men vad innebär det? Utan någon, ja, okay. Utan det. Det finns också oklarheter kring hur många som faktiskt bor i Tjärna Ängar tydligen. Vad handlar det här om? Ja, det är ju en uppgift som vi har sett som har spridits i medier i säkert 4-5 år. Alltså att det ska bo 10 000 eller 3 000 eller så. Det är ju otroligt stor spann då. Att folk ska bo där helt enkelt illegalt, om man säger, utan att vara folkbokförda. Så vi försökte få gå till botten med det. Alla pekar mot samma källa och det är det bostadsbolaget Tunabyggen i Borlänge. Mm. Och nu så, ja, de svarar på frågan i programmet. Och de vill ju inte stå för det. De dementerar ju detta. Men jag tänkte på de här killarna som du träffade. De verkar ändå rätt nöjda med området. Alltså, finns det ljusglimtar? Du menar de här killarna som vi såg nu, eller? Ja, vi träffar ju också kriminella killar som säljer droger i området. Och de var ju inte så nöjda. Jag skulle säga att en ljusglimt som vi har tänkt på när vi har jobbat med det här programmet är att... För vi har jobbat i sådana här områden tidigare som bevakat. Det är att man nästan, det känns som att man för första gången verkligen har formulerat problemen som finns i området. Och då tänker jag att det är ju inte förrän då, när man har gjort det, som man på allvar kan lösa de här problemen. Ja, spännande program att se. Finns ute på SVT Play nu och går att se ikväll i Uppdrag granskning. Alltså, Lina McWool, stort tack för att du kom till morgonstudion idag. Och Henrik Bergsten, tack till dig också.